Ja, jag ska inte störa längre. Tänk på mitt erbjudande, Palle. Skaffa ihop ett startkapital. Teatern är din. På återseende. Adjö, adjö. Adjö. Och var skulle jag få ett startkapital ifrån då? Ja, hur skulle det gå till? Vi hade ju redan tillräckligt med skulder. Men som tur var öppnade Gud en ny dörr, som pappa brukade säga. I anledning har hon testamenterat sitt lilla pensionat i Frankrike till dig, Ingrid. Till mig? Förutsättningen är att du bosätter dig där. I Frankrike? Jag föreslår att du gör det. Nu har herrskapet bott gratis i min fastighet i 6 månader. Det går inte längre. Dessutom har jag bekostat herr artistens senaste 3 jacketkronor av 50 kronor styck. Det får vara slut med allmosorna nu. Snälla lilla mamma, vi vill inte bo i Frankrike. Det vill vi visst. Det är en alldeles lysande idé. Mjölk ska vi ha, ja. Flytta till Frankrike och driva pensionat. Vill du göra det? Nej. Vad ska vi göra där då? En förmögenhet.